Hej och god förmiddag och välkomna till det här inspirationswebbinariet om vad man kan göra med artificiell intelligens i administrationen i kommuner och civilsamhällesorganisationer. Vi närmar oss 70 personer i mötet just nu. Vi har 155 ungefär som har sagt att de är intresserade av att lyssna in på det här, och vi hoppas att vi åtminstone kommer en bra bit över 100. Jag heter Anders Storsson och jobbar i ett projekt på AI Sweden som heter Kraftsamling för AI i kommuner och civilsamhälle, och ska leda er igenom den här förmiddagen fram till lunch. Vi har en agenda som ser ut på följande sätt. Jag kommer börja med att ge en kort introduktion till vad AI Sweden är och vad den här kraftsamlingen är för någonting. Och därefter så kommer det bli inspirationspitchar. Vi har bjudit in 6 utav AI Swedens partnerföretag som kommer visa upp exempel på vad de har gjort tillsammans med kunder runt om i landet. Och det här är någonting som har kommit till stånd utifrån de möten som jag och mina kollegor i den här kraftsamlingen har haft med kommuner och civilsamhällesorganisationer. Där en återkommande fråga väldigt, väldigt ofta är: ja, men vad har andra gjort med artificiell intelligens? Vi vill se inspiration och förstå vad som faktiskt är möjligt att göra med den här nya verktygslådan som AI erbjuder. Och då har vi bestämt oss för att göra det här upplägget på prov 2 gånger åtminstone under våren. Det första tillfället blir idag, med fokus på administrationslösningar på olika sätt. Och sen kommer vi komma tillbaka med nya andra exempel lite senare under våren. Upplägget här idag är att de här 6 företagen kommer få 7 minuter var att visa upp ett konkret exempel på vad de har hjälpt kunder att lösa för problem med hjälp av artificiell intelligens. Så det kommer vara väldigt stort fokus på vad man kan göra med hjälp av AI. Inte på tekniken i sig, utan nyttan som den artificiella intelligensen skapar i svenska organisationer. Eftersom det är 6 företag och många deltagare i rummet, så kommer vi däremot inte ta några frågor i storsamling, utan efter det att de här 6 presentationerna är genomförda så kommer vi göra 2 stycken omgångar med diskussionsrum. Vi kommer använda breakout rooms-funktionen här i Zoom, så att var och ett av de här 6 företagen får sitt eget rum, namngivet med sitt företagsnamn, och en kort påminnelse till er som är med om vilken typ av exempel det är som respektive företag har visat upp. Och sen väljer ni som är med själva vilket av de här breakout roomen som ni vill hoppa in i, för att kunna ställa frågor och förstå mer om det här specifika exemplet. Fundera på, skulle man kunna använda den här tekniken för att göra någonting liknande? Vad behövs för att komma igång? Vilka har utmaningarna varit för att lyckas med det här, och så vidare. Frågorna bestämmer ni själva och svaren står våra partnerföretag för. 2 stycken vänder med den typen av diskussionsmöjlighet, frågemöjlighet, innan vi samlas tillbaka här i storgrupp igen för att runda av dagen och göra 2 stycken save the dates för kommande evenemang inom ramen för kraftsamling för AI i kommuner och civilsamhälle. Helt kort om AI Sweden och kraftsamlingen innan vi släpper upp det första företaget på scenen. För de av er som kanske inte har stött på AI Sweden tidigare, så är vi Sveriges nationella center för tillämpad artificiell intelligens. Och det här är det övergripande syftet. Det här är varför finns AI. Och det handlar om att accelerera användningen av den artificiella intelligensen i svenska organisationer, oavsett om vi pratar privat näringsliv, offentlig sektor eller civilsamhället. Och det handlar om att realisera den potentiella nyttan med artificiell intelligens. Vi jobbar i första hand inte med att utveckla ny AI-teknik, även om vi gör det också inom ramen för bland annat storskaliga svenska språkmodeller, nordiska språkmodeller. Men vårt huvudfokus är på att se till att artificiell intelligens faktiskt används i svenska organisationer. AI Sweden är, som jag sa, Sveriges nationella center för tillämpad AI. Och att vi är det innebär att vi är ett neutralt och icke-vinstdrivande organisation med bred finansiering, med Vinnova som vår huvudfinansiär, men också där ett drygt 100-tal organisationer, allt från små startups hela vägen upp till myndigheter och internationella jättar,
har valt att bli partner i AI Sweden. Därför man ser att den här samlingen utav näringsliv, akademi och offentlig sektor med fokus på vad kan vi göra med hjälp av artificiell intelligens blir en väldigt värdefull kontext att vara med i. Så att vi stöttar på olika sätt de här bransch- och organisationsövergripande samarbetena och ett lärande, en gemensam ökad förståelse för möjligheterna med artificiell intelligens och så vidare. Men sen AI Sweden grundades 2019 så har vi primärt då jobbat med de organisationer som har valt att bli partner i AI Sweden. Och det blir man ju först när man har kommit en liten bit på sin AI-resa, när man har börjat utforska artificiell intelligens. Men i dialog med Vinnova så såg vi ett behov av att också kunna jobba med vissa typer av organisationer som kanske inte riktigt har kommit igång än, för att hjälpa dem upp på banan. Och därför fick vi med start i somras en tilläggsfinansiering för ett projekt som då heter Kraftsamling för AI i kommuner och civilsamhälle. Där vi inom ramen för det här projektet också jobbar med organisationer som inte är partner i AI Sweden än. Men som vi givetvis hoppas på sikt ska se ett värde i att vara det. Men inom ramen för det här arbetet så jobbar jag tillsammans med kollegor med att workshoppa, föreläsa och stötta tidiga projekt i deras arbete med artificiell intelligens. För att sen kunna dra ut lärdomar ur det som sprids till hela det svenska ekosystemet. Det här projektet sker i en bred samverkan. Det är AI Sweden och Vinnova, men också med SKR, Sveriges kommuner och regioner, DIGG, Myndigheten för digital utveckling, och MUCF, Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor. Så att vi den här vägen får en bra räckvidd ut i de två målgrupperna som vi ska jobba med, kommuner och civilsamhällesorganisationer. Och också då kan ta hjälp av de här samarbetsorganisationerna att bättre förstå de behoven som finns i de organisationer som vi ska jobba mot inom ramen för det här projektet. Varför behövs då det här överhuvudtaget? Ja, när vi lanserade initiativet efter sommaren förra året så uttryckte sig Darja Isaksson, generaldirektör på Vinnova, så här: att med hjälp av AI kan vi utveckla den gemensamma välfärden på nya sätt och effektivare tackla stora samhällsutmaningar och så vidare. Bryter man ner det här citatet i sina delar så handlar det här om utmaningarna, inte om tekniken i sig. Det är viktigt att poängtera att väldigt mycket, allt egentligen av det som AI Sweden gör och definitivt det som vi gör inom ramen för kraftsamlingen handlar inte om tekniken i sig, utan det viktiga är vilket värde kan vi skapa med hjälp av den här tekniken, nämligen med hjälp av den artificiella intelligensen för att ta sig an de här stora samhällsutmaningarna. Och här finns också ett stort behov av att både kommuner och civilsamhällesorganisationer är med på den här resan, precis som Darja säger. Därför att det är kommuner och civilsamhällesorganisationer, de är väldigt långt ut i den svenska demokratin, det svenska samhället, den svenska välfärden, och möter oss medborgare där vi är i våran vardag. Och det är också där som väldigt många mänskliga samhälleliga behov finns. Så att hjälpa kommuner och civilsamhällesorganisationer att förstå möjligheterna med artificiell intelligens, precis som vi ska göra här idag, är en väldigt viktig del i det som kraftsamlingen jobbar med också. Bryter man ner det här, vad som är kraftsamlingens övergripande mål, så handlar det här om att bidra till en ökande AI-mognad. Vi säger inte ökad, utan vi säger ökande. Och det är ett medvetet ordval, för vi ser att det här är inte någonting som är statiskt. Man kan inte bli AI-mogen och så vara klar, utan det här är en resa som kommer fortsätta. Vilket inte minst lanseringen av de storskaliga språkmodellerna och ChatGPT har visat. Den som trodde sig vara AI-mogen den 28 november i höstas vaknade upp i början på december till ChatGPT och insåg att den där AI-mognaden får vi nog jobba på lite till. Vi ska verka för en aktiv samverkan och samordning mellan olika organisationer. Vi ska bygga upp ett strukturkapital, vilket är jätteviktigt. De organisationer som vi jobbar lite mer intensivt med, som jag ska komma till alldeles strax. Ur dem så ska vi dra lärdomar som resten av Sverige också kan bygga vidare på.
Och den vägen också skapa synergier mellan hela det svenska och i hela det svenska AI-ekosystemet. Vilket också det här eventet idag är ett exempel på, där ni som är med här som behovsägare får en första möjlighet kanske, eller för några av er en förnyad bekantskap med några av de teknikleverantörerna som faktiskt kan hjälpa er att realisera de här behoven som ni har, och där artificiell intelligens skulle kunna vara ett verktyg. Och vi tror också att de här konkreta exemplen är jätteviktiga för att kunna hitta svaret på den här frågan. DIGG kom för några år sedan med en rapport som slog fast eller beräknade att det potentiella värdet i offentlig sektor, om offentlig sektor börjar använda artificiell intelligens, är 140 miljarder kronor per år. Och det här var värden som beräknades utifrån den AI-teknologi som fanns tillgänglig då. Vi vet alla hur snabbt teknikutvecklingen har gått därefter, vilket gör att åtminstone jag gissar att skulle man göra om den här beräkningen idag, så skulle det här värdet vara ännu större. Men det intressanta att fundera på här är ju, var hittar man de här 140 miljarder kronorna då? Ja, vi tror att svaret på det är just i den typen av specifika exempel som vi kommer få höra om här idag. Att det kommer inte gå att hitta ett kassavalv där de här 140 miljarder kronorna ligger och väntar på att offentlig sektor ska hämta ut de här. Utan det är genom de här väldigt konkreta exemplen som skapar värde i en enskild kommun och som sedan andra kommuner kan hämta inspiration ifrån och kopiera. Och så kan vi få en hävstång ut i landets alla 290 kommuner. Och det gör att också att den här typen av inspirationsevent tror vi kan bidra till att skapa ett väldigt stort värde kopplat till den här kalkylen. Kraftsamlingen, lite kort bara om vad vi jobbar med inom ramen för den också. En del är det som vi kallar för en mobiliseringsfas som vi har varit inne i sedan i augusti förra året. Som handlar om att börja bygga på den medvetenhet som redan finns om AI. Men accelerera det genom att förklara vad artificiell intelligens är. Men framförallt förtydliga och begripliggöra vad kan man använda AI till. Från Vinnova så finns det finansieringsmöjligheter, 4 stycken utlysningar som är riktade mot kommuner och civilsamhällesorganisationer där man kan söka finansiering för olika typer utav AI-projekt. Jag kommer alldeles strax komma tillbaka vilka de är. De projekten som får finansiering från Vinnova jobbar vi på AI Sweden lite extra nära med stöd och support på olika sätt, och det gör vi också ihop med det statliga forskningsinstitutet RISE. Ur det här så hämtar vi också kunskap och lärande för att bygga ett strukturkapital, paketera de erfarenheterna som de här 8 projekten till att börja med gör, men också i andra delar av AI Swedens verksamhet, för att bygga en kunskapsbas som andra organisationer kan bygga vidare på, så att vi i möjligaste mån kan undvika att upprepa misstag som andra har gjort och gå rakt på metoder och processer och hitta lösningar som är bevisat att de faktiskt fungerar. På det här sättet så bygger vi också en arena för samarbete. Och det gör vi också genom att ha fått i uppdrag utav Vinnova att tillsätta ett specifikt AI-råd för landets kommuner. Där vi idag har ett AI-råd som är representerat utav 12 utav landets kommuner. Olika delar utav landet, olika storlekar, olika förutsättningar, olika behov. För att de tillsammans ska kunna fundera på vad behöver den svenska kommunsektorn för att kunna jobba mot de här 140 miljarder kronorna. Och sen också viktigt är den nationella samordningen. För AI Sweden är inte den enda organisationen som jobbar på det här sättet. AI-rådet är inte den enda sammanslutningen som jobbar med de här frågorna. Så att vi jobbar också med att se till att vi är samordnade med andra parallella initiativ, så att Venn-diagrammen mellan vad vi gör och andra gör blir lagom stort. Inte för stort, men inte heller för litet. Det som vi gör här idag är ett exempel på ett steg i den här möjligheten att starta en AI-resa tillsammans med oss på AI Sweden. Vi ser det här som en process som börjar med att bygga en slags medvetenhet om vad AI överhuvudtaget är. Det vi gör här idag klassar vi in i ruta nummer 2, att bli inspirerad, att titta på vad andra har gjort.
för att man därefter ska kunna börja drömma och fundera om vad man själv skulle vilja göra i sin egen organisation. För att i nästa steg kunna börja planera för ett specifikt projekt. Och slutligen faktiskt börja testa och se om det går att jobba på det här sättet i verkligheten. Och om det skapar det värdet som man tror och hoppas att det ska kunna göra. Och genom hela den här kedjan med de här 5 stegen så gör vi inom kraftsamlingen olika initiativ. Idag har vi bjudit in leverantörer för att bidra med inspirationen. Men vi kan också i senare steg kunna hjälpa till att matchmaka till exempel mellan en behovsägare i en kommun som kan vända sig till oss och fråga efter, vet ni någon teknikleverantör som är rätt för oss att prata med? Då är det en typ av matchmaking som vi också kan göra. Och sen slutligen så finns då de här möjligheterna att söka finansiering för AI-projekt. Redan nu i förra veckan så öppnade den utlysningen som ligger i mitten här som kallas för uppskalning. Och det är en utlysning som vänder sig framförallt till teknikleverantörer som redan har gjort någonting, en första pilot ihop med en kommun eller en civilsamhällesorganisation. Och ser en möjlighet att skala upp det här och kommersialisera det på riktigt. Då kan en leverantör söka finansiering ihop med en kommun eller en civilsamhällesorganisation. Lite senare i vår så öppnar den andra rundan utav det som heter Starta er AI-resa. Och här är det däremot en kommun eller en civilsamhällesorganisation som står som huvudsökande för en projektidé där man vill börja utforska möjligheterna med artificiell intelligens. Och det är inom ramen för den satsningen då som vi just nu har 4 stycken projekt igång. 4 från kommuner och 4 från civilsamhälle. Och sen slutligen, till hösten så öppnar den sista utlysningen, den fjärde, som heter Gemensamma resurser och lösningar. Där ett antal organisationer tillsammans går ihop och söker finansiering för ett projekt för att tillsammans få jobba mot en ökad användning av artificiell intelligens. Men mer om den specifika utlysningen kommer vid ett senare tillfälle. Där är vi inte riktigt klara än med exakt hur den ska formuleras. Information om allt detta finns på ai.se/kraftsamling. Ni kommer få den länken i slutet av det här eventet också. Men med det så var jag klar med introduktionen och vi ska börja med att släppa upp det första företaget på scenen. Så jag hälsar Johan Ripgården och Lars-Erik Palm från Atea välkomna. Ja, tack så mycket. Ni får faktiskt nöja er med Johan Ripgården den här gången på grund av sjukdom. Yes. Jag ska göra mitt bästa. Johan Ripgården alltså, jobbar på Atea, erbjuder ansvarig för analytics och AI och caset som jag ska prata om är för Domstolsverket. Och det här är alltså en statlig myndighet, stöttar ju alla då, 80 domstolar och över 7000 medarbetare i Sverige. Behovsägare för det här caset, när man hoppar på det, det är Högsta domstolen och Högsta förvaltningsdomstolen. Och ett ganska avgränsat case som det ofta är. Här handlar det om det faktum då att de hanterar ungefär 200 överklaganden varje år. Och det finns ett EU-direktiv sedan ett tag som gör att alla de här avgörandena ska publiceras publikt på flera språk, bland annat på engelska. Och för det här har man då använt en översättningsbyrå och det innebär ju då att det blir ledtider. Och det är också, man kan se att det är lite så här nyansskillnader i språket beroende på vem som egentligen har varit översättare. Och det här var ju någonting då som föranledde att man tittade då liksom på möjligheten att använda AI för att göra det här istället, den här översättningen. Så det är den här översättningsmotorn som jag ska presentera. Som sagt, jag tror vi alla har använt Google Translate som i sig också bygger på en så här generell språkmodell, och vi vet om att den funkar bra ibland och lite mindre bra ibland, och framförallt funkar den inte jättebra på när det handlar om juridiskt språk. Men man utgick i alla fall från en generell språkmodell, och vad man gjorde var det första steget, eller vad vi gjorde var ju att vi tränade den här på en mängd tidigare översatta domar. För att helt enkelt så att säga, sätta språket, förklara för när vissa ord kommer i en viss följd så ska det översättas på ett visst sätt. Och
Slutresultatet, det här bygger på att vi använder en Microsoft-miljö och det fanns en applikation färdig som heter Translator som vi har utnyttjat här. Och arbetsprocessen för en användare är att på sin laptop egentligen så laddar man upp ett dokument, det vill säga en svensk dom i en applikation. Och på mindre än en minut så har det sparats ner en kopia utav dokumentet som är på svenska då. Och den här översättningen, den granskar man. Och så att processen egentligen är densamma som tidigare. Skillnaden var att man istället för att skicka iväg dokumentet och vänta på att det ska komma tillbaka så löser man det själv vid sin egen dator. Granskningen och översättningen, det är egentligen bara för att säkerställa så att det inte har slunkit in några fel. Det gjorde man även tidigare. Och det är klart att det mest uppenbara är att det är klart att man kapar ledtider med en sån här slags lösning. Men en annan sak är också att det blir en mycket bättre enhetlighet. Det vill säga samma texter översätts på samma sätt varje gång. Och det är klart att det här innebär ju att det blir en större sökbarhet på de här domarna. Det blir helt enkelt en högre kvalitet på den här datat som produceras. Och tittar man på, om jag hoppar direkt på, liksom, vad gav det här för resultat för Domstolsverket? Jo, ledtiden gick ju från 3 veckor till under en minut per dokument eller per dom. Och heroin, ja, vi kunde egentligen kapa hela den här översättningsbyråkostnaden och egentligen bara översätta det med lite tjänster då i Azure då, som det här handlar om, då, som jag gjorde det med. Och det är klart att göra den här processen själv utan att vara beroende av en tredje part, det förenklar ju helt enkelt arbetet också för Domstolsverket själva. Då. Och att kunna komma ut med översättningen så pass mycket tidigare är ju såklart en snabbare publiceringar och på det sättet en ökad samhällsnytta. Så det är ett väldigt smalt case men med väldigt, väldigt stor positiv effekt. Och tittar man på vad man ska kan tänkas använda det här till, den här typen av lösning till andra områden. Ja, för det första så är det ju klart att det här är en lösning som ställer krav. Det vill ju till att vi har lite volymer eller återkommande översättningar av samma typ som man vill göra. Där det finns gärna kvalitetskrav, det vill säga vi ska översätta samma sak på samma sätt varje gång. Och gärna för extern publicering, det vill säga det innebär att det då är okänslig data som vi hanterar. Det är ju inte fel att börja med. Och det man kan tänka sig är ju olika former av kommunikation som vi gör löpande med invånare i en kommun till exempel. Olika former av beslut. Domstolsverket översätter till engelska. Det finns ju ingenting så att det här kan vi översätta till massa olika språk som vi bestämmer själva. Mötesprotokoll och så vidare. Den här lösningen bygger på att det finns en skriven text som vi har digitalt till oss. Men det är ingenting som säger att det kan börja med röst. Att vi helt enkelt ska tolka språk, talat språk och så för att sen då ta det hela vägen till översättning. Och ett närbesläktat case, det här är ingenting som vi jobbar med på Atea men som vi känner till som testas i Helsingborgs stad. Det är ju en digital tolk som håller på att prövas. En app som man använder som ersätter en fysisk tolk när sådana inte finns tillgängliga i samtal med till exempel flyktingar som inte kan svenska. Så det här är caset och jag vill också passa på att lyfta fram väldigt kort ett annat case som är så att säga, lite närbesläktat som också handlar om texthantering. Och jag kan berätta mer om det också i breakout-rummet sen om ni väljer att ansluta till mitt rum. Och det handlar om ett case för Atea i kunden där vår kundtjänst då har fått hjälp av en medarbetare som kallas för Frank som är en textanalysmotor kan man säga. Det vill säga läser alla mejl som kommer in i kundtjänst mailbox. Tolkar vad det är för ett slags ärende, om det är en orderfråga eller en leveransfråga eller en order eller vad det kan vara. Och slussar vidare det till olika köer internt. Och det här har faktiskt gjort att 2 heltidstjänster på att jag har kunnat fördelas om till andra arbetsuppgifter. Jag vet att det här är ju ett privat case på oss själva på Atea, men jag vet också att det här har rönt lite intresse bland kommuner har vi märkt när vi har publicerat det här caset. Ganska nytt från vår sida. Jag vill också passa på att slå ett slag för lite på linjen där som Anders nu som ni pratar om det här som hela initiativet handlar om så driver vi också en studiecirkel AI för kommuner sen i början på det här året som jag vill pusha för. Jag har kört 2 grupper i början på januari, februari och 2 flera grupper är på gång där vi samlar små grupper som är nyfikna på AI och där vi nyttjar AI Swedens onlineutbildning starta er AI-resa. Så det ligger ute här för anmälan till 2 nya grupper.
Och det här har varit en succé för de som har varit med. Väldigt bra. Alla har varit nöjda. Så egentligen, så nu bryter jag regeln här, Anders, och gestar in en fjärde slutbild här. Vi fick bara ha tre bilder nämligen. Och jag tycker det här är så bra, det här citatet. Det här kommer också från ett event som AI Sweden höll, tror jag faktiskt. Det är från John Lagerström, som är vår beställare på Domstolsverket, som uttrycker sig så här kring AI. Och jag vet att ni som är med på det här callet, ni har ju fattat grejen. Liksom. Det är kanske ett citat och ett sätt att uttrycka sig som ni kan ta med hem till er när ni ska börja prata AI i era verksamheter. Vi har helt enkelt en skyldighet, även i välfärden, för att trygga vår välfärd, att nyttja AI. Ett bra citat tycker jag man kan ta med sig. Och ja, som sagt, har ni frågor så ansluter mitt breakout room senare. Strålande. Stort tack, Johan. En fråga. Hur mycket träningsdata behövs det för att kunna bygga den här översättningsmotorn? Det har ju varit ett hundratals domar som man använde för att träna den. Alltså, i det initiala projektet att träna den här språkmodellen innan användning. Mm. Och sen ska man väl säga så det är ju en hel del. Det är ju det. Den här lösningen i sig är ju ganska enkel. Den finns ju liksom på hyllan. Utan det här handlar det om att träna datorn. Träna. Och sen sa inte jag det heller. Men även i de här granskningarna så hittar man ju fortfarande fel under tiden man använder. Som man använder för att liksom, man kallar för fintuna den här språkmodellen. Så att det sker ju löpande. Men det blir ju färre och färre fel över tid. Svårt att säga siffror. Men här har det handlat om hundratals domar som man använt sig från början. Strålande. Tack för det, Johan. Om du avbryter din skärmdelning så ska vi hoppa vidare till Decipher Analytics och Thomas Larsson. Välkommen, Thomas. Tack så mycket, Anders. Hej allihop. Kul att vara här. Ska vi se om jag kan dela min skärm. Thomas Larsson heter jag. Jag är en av grundarna till Decipher Analytics. Vi är ett företag som jobbar med att bygga verktyg för textanalys och för att effektivisera och automatisera vissa kunskaps- och researchprocesser. Så de två case som jag ska beskriva idag, de handlar just om att använda AI och textanalys för effektivare researchprocesser. Innan jag går in på de två casen, låt mig först ta ett steg tillbaka och visa lite grann hur vi ser på olika typer av användarfall där AI kan hjälpa till och effektivisera research. Som vi tycker är användbar för att tänka lite grann kring vad som är möjligt och vilka approacher som lämpar sig för olika fall. Och där har vi två dimensioner. Den ena handlar om bottom-up kontra top-down. Det vill säga bottom-up, det är när man vill kasta ett brett nät, ett stort område man vill försöka förstå. Man har kanske inte exakt koll, vet inte exakt vad man letar efter, vill hitta unknown unknowns, vill låta trender och tematik växa fram ur datan. Top-down, å andra sidan, då vet man vad man letar efter. Det handlar helt enkelt om att hitta informationen. Och den andra dimensionen, det är ad hoc kontra kontinuerligt. Kontinuerligt, då är det att man har en kontinuerlig, liksom ett behov av kontinuerlig bevakning. Det kan handla om, på top-down-sidan så kan det handla om signalspaning. Vi har en uppsättning, kanske något hundratal triggers eller signaler som vi vet om det här dyker upp till exempel i nyhetsrapporteringen eller diskussioner i sociala medier eller någonting, då behöver vi ha koll på det. Kontinuerligt och bottom-up, då är det omvärldsanalys och horizon scanning, fånga upp nya saker som bubblar och rör på sig. Mer då ad hoc, alltså engångsbasis, och bottom-up, då är det någon typ av kartläggning som man ägnar sig åt, och ad hoc och top-down, då har man specifika frågor som man behöver få svar på. Så de två case som jag ska beskriva, det ena är mer åt top-down-hållet och det andra mer åt bottom-up-hållet. Och vi börjar med bottom-up. Här har vi jobbat med Sveriges kommuner och regioner för att möjliggöra analys av stora rapportmängder i deras olika utredningsarbeten. Så att en automatiserad process för att analysera och ge en förutsättningslös bild av olika frågor, olika ämnen i rapportunderlag, och det kan till exempel handla om kommuners årsredovisningar, och där är det ju då ett ganska stort antal, speciellt om man tittar på under en period på flera år. Och den lösning som vi då har tagit fram, det är ett AI-baserat analysflöde som gör just innehållsanalys av rapporter, och rent praktiskt funkar det så att i ena ändan av det här flödet så stoppar man in ett
en uppsättning rapporter. Det kan vara ett antal hundra eller tusentals rapporter som man stoppar in. Och på andra sidan så får man ut en slags kartbild över ämnena med avseende på det man är intresserad av. Så information klustrar sig i breda teman, breda kluster som man sen kan djupdyka i och hitta liksom mindre underkluster och mer specifika ämnen. Och AI hjälper till att ge både en kvantitativ och en kvalitativ beskrivning av varje tema och ämne. Det här har använts i flera olika projekt, bland annat kopplat till hållbarhet, hur beskriver kommunerna sitt hållbarhetsarbete, pandemihanteringen och även jämställdhetsarbeten. Och det finns såklart många olika områden. Det andra som är mer top-down, det är någonting som vi, så ett pågående projekt Vinnova finansierat, som vi gör tillsammans med ledarna, som ju är en fackorganisation, alltså en civilsamhällesorganisation. Och i det fallet så är det mer top-down, ett verktyg, en slags researchbot som en assistent i deras researcharbete för att hitta information och ge svar utifrån olika informationsmängder. Det kan handla om rapporter, interna rapporter, externa rapporter, forskningsartiklar, nyhetsartiklar, andra datamängder. Och den lösning vi har tagit fram, det är ett ChatGPT-liknande system, men som kan tränas på egna data, nya data och med mer kontroll, till exempel då som sagt rapporter och forskningsartiklar, och som också kan ge referenser till specifika artiklar eller specifika sidor i rapporter. Och det här är någonting som nu används under olika sprints i det här projektet, bland annat för olika researchändamål, men också för automatisering av rutinartade moment, till exempel att på veckobasis summera allt nytt som har dykt upp kring olika intresseområden, konkurrenter och så vidare. Och för att då ge ett lite snabbt, jag ska se om jag kan få igång min video här. Här är då, så ställer vi en fråga till botten. Och den här botten har tränat sig på artiklar om trender, ungefär 50 000 nyhetsartiklar om trender senaste månaden. Och då ställer vi en fråga om trender inom förnybar energi. Men här då även som sagt med referenser där man kan klicka för att se precis vilka källor informationen kommer ifrån, så man kan gå tillbaka till den ursprungliga källan, vilket är väldigt viktigt i research och omvärldsanalys sammanhang. Man kan också lägga på filter, få mer kontroll över sökningen. Man kan ställa i det här fallet frågor specifikt till nyheterna i till exempel Japan, och det gör inget om nyheterna är på japanska, man kan ändå få svar på engelska eller svenska till exempel. Så i ett nötskal så menar vi att AI kan vara väldigt användbart för att spara väldigt mycket tid i research-sammanhang och olika typer av processer där det handlar om informationsinhämtning, strukturera information, summera information. Och om ni är intresserade av detta så får ni gärna diskutera vidare med mig här i breakout sessions eller kontakta mig på min mail som finns här. Tack! Tack så mycket, Thomas. En fråga till dig också. Den här kartbilden som du visar upp, den är någonting som modellerna, tekniken, hittar på egen hand här. Så det här innebär att om man är en kommun till exempel, så skulle man kunna skicka in alla nämndprotokoll och så skulle man kunna se trender över tid till exempel, hur olika ämnen hanteras på olika sätt. Absolut. Nämndprotokollet är ett bra exempel, och där tror jag både top-down och bottom-up kan vara intressant. Bottom-up blir intressant att få sådana här landskap, och landskapen är också interaktiva så man kan klicka och liksom zooma in och så vidare, få mer information. Så bottom-up blir intressant om man vill veta, okay, vad har egentligen diskuterats kring den här frågan till exempel. Låta den typen av mönster växa fram. Top-down, alltså någon slags research-bot, det blir intressant om man vill veta vad har egentligen sagts. Ge mig en kortfattad summering om just den här frågan, vad som har diskuterats. Så absolut, det är en bra tillämpning. Strålande. Tack så mycket, Thomas. Och med det hoppar vi vidare till Google och Peter Hedberg. Välkommen, Peter. Och du är mutad fortfarande. Så, nu är det. Ska vi bara dela skärmen också? Absolut.
Får jag bara säga en sak, Peter, innan du drar igång? Nu mutar du dig själv igen. Men vi har sett i chatten att en del av er har problem att se skärmen som delas. Jag ser den jättebra hela tiden. Så har ni det problemet, testa att hoppa ur mötet och ansluta igen, så hoppas vi att det kommer igång. Det verkar vara så för de av er som har haft problem hittills. Men då så, Peter, då kör vi. Jag ser ut att bli mutad så fort jag delar min skärm. Det var en spännande grej. Men Peter, då gör vi så här. Jag har ju din presentation. Jag delar presentationen från mig och så kan du unmuta dig och så kör vi så istället. Jajamensan, strålande det. Tack så mycket, Anders. Ja, Peter Hedberg heter jag. Jobbar på Google och är då ansvarig för Sveriges alla kommuner och regioner. Idag ska vi prata om vikariehantering och ett case som vi jobbar med, och som alla vet så är ju kompetensbristen den största utmaningen givetvis inom offentlig sektor. Och i detta fallet då så har vi sett att vikariebehovet är väldigt stort. Vi pratar en verksamhet som sträcker sig 24/7, 365 oavsett om det är vård och omsorg, det är LSS eller om det är förskolan, men även skulle jag säga måltid och lokalvård som har ett stort vikariebehov. Och ett av problemen i detta är ju att information vi egentligen behöver tillgå finns ju i så många... Ursäkta? Nej, det var någon som inte hade mutat. Okay. Informationen finns ju enormt många olika system. Tar vi en HR löneavdelning i en svensk kommun så pratar vi 10-12 olika system. Allt från schemabemanning, lön, LAS, rekrytering. Så att det finns mycket att ta hänsyn till för att kunna göra en bra vikarietillsättning. Men sen också kommunikationen med våra vikarier. Det är också kommunikation med i rekryteringssammanhang. Vi behöver locka nya vikarier till oss. Min egna erfarenhet säger att man intervjuar på måndagen och på fredagen gör du ditt första pass. Det är så stor omsättning och behovet är så pass stort i de flesta kommunerna kring det hela. Så det här har varit utmaningen som vi har tittat runt hur vi ska kunna hantera. Och vad vi egentligen gör är att vi samlar den datan som finns från de olika systemen. Vi hanterar, vi processar den datan för att vi vill ha rätt resultat vid givet tillfälle. Det vill säga att när en person inom vård och omsorg till exempel är sjuk och vi behöver tillsätta en vikarie. Idag sker det många gånger med bemanningsenheter, vikarienheter. De har tyvärr bara öppet 8-17 kanske eller 7-16. Men här kan vi då gå in och ha en automatiserad process där ingen behöver göra någonting baserat på den datan vi har. Det vill säga, vi kan ta hänsyn till ett 20-tal olika parametrar som kontinuitetstal, vi behöver ha koll på LAS, vi behöver ha koll på arbetsrätten, det vill säga så att du inte har jobbat för mycket eller för mycket övertid eller har rätt dygnsvila. Vi behöver också veta din kompetens, vi behöver veta vilken delegering du har, medicindelegering. Och som jag ska börja med att säga då, kontinuitet. Vem eller vilka vikarier har varit flest gånger hos brukaren till exempel? Eller det skulle kunna vara förskola också. Så egentligen så levererar vi baserat på de faktorna toppkandidaten för att täcka just det passet utan någon mänsklig inblandning överhuvudtaget. Hela kommunikationen med vikarien sker per automatik. Det vill säga att finns jag tillgänglig så får jag ett meddelande om att det är jag som ska ta detta passet och jag kan respondera med en virtuell agent hela tiden kring de här sakerna. Det spar väldigt mycket tid, det spar väldigt mycket resurser och framförallt så kan man nyttja den då, som jag säger, 24/7. Det innebär ju att verksamheterna får bättre service såklart. De behöver inte fundera så mycket. Idag är det många enhetschefer som sköter bemanningen på kvällstid. Personalen själva får hålla i detta utan att egentligen kunna ta hänsyn till alla de här parametrarna. Vi blir en attraktivare arbetsgivare för vi har hela tiden kommunikation med våra anställda och våra tilltänkta eller nyanställda. Det här spar enormt mycket resurser, det spar tid och det spar väldigt mycket pengar.
inte bara utifrån vad jag har sagt nu, utan även att får vi mer van personal så kommer personalen också hålla sig friskare. Det vill säga att det skulle kunna påverka sjukfrånvaro i den utsträckning också. Vi har bra kvalitetssäkrade processer. Och hela hanteringen blir mycket effektivare och säkrare. Och jag tror att det kan vara en del av lösningen för den kompetensutmaningen som finns. Den här processen egentligen kan man applicera på en mängd olika tjänster i en kommun. Och som bilden säger här att datan finns där. Vi har den, eller ni har den. Utmaningen ligger i hur vi ska använda den och när vi ska använda den. Andra exempel som vi har är ju till exempel bygglovshantering. En helautomatiserad process för bygglovshantering. Och ni som har fastigheter och sökt bygglov i en kommun någon gång önskar ju precis som jag att bygglovet kommer när jag ansöker, inte 10 veckor senare. Vi pratar förskoleplatser när vi ansöker om dem inom äldreomsorgen. En uppsjö av olika tjänster, processer som man kanske idag bara har en e-tjänst för skulle kunna appliceras i den här typen av modell för att få effektivare hantering. Också även då ska jag säga hela kommunikationen med invånaren, med medarbetaren, med eleverna där vi tittar på att kunna hantera dem på ett bra sätt och inte då bara att ställa frågor och svar, utan vi pratar faktiskt om att utföra tjänsterna direkt i de verktygna jag är i. Och det går lite ihop då med det här som många kommuner har startat, Mitt Linköping eller Mitt Falkenberg eller det här, för att jag som invånare ska kunna hantera alla mina tjänster på ett och samma ställe. Du säger här, Peter, att datan finns och det handlas om att börja fatta beslut på det. Om vi tar den här bemanningslösningen som du har pratat om här, den data som behövs för att bygga den, är det någonting som en genomsnittlig svensk kommun eller en genomsnittlig svensk organisation i civilsamhället idag redan sitter på, skulle du säga? Eller behöver man liksom så här börja med att bygga upp ett ny typ av databank för att kunna göra den här typen av automatiserad lösning? Nej, utan det är verkligen så att all data finns. Det är bara att den är spridd. Man har svårt i kommuner av olika anledningar att kunna samköra datan. Att kunna hämta data. Data ligger inlåst i diverse olika system och lätt ett sätt att kunna samla ihop den datan på ett ställe och hantera den. Så datan finns. Det är bara, som jag sa innan, att se till att ta fram den när jag behöver den och i det formatet jag faktiskt behöver den. Just det. Strålande. Tack för det, Peter. Vi hoppar vidare till Leibelf och Per Näslund. Varsågod, Per. Ja, tack så mycket. Nu ska vi se. All right. Ja, Per Näslund heter jag och jobbar på Leibelf AI. Vi har specialiserat oss på AI-modeller som kan läsa stora mängder text och sen kategorisera den texten eller ta ett beslut eller understödja ett beslut utifrån den texten. Och vi har byggt det här systemet delvis för att snabba på sådana här projekt som kan ta väldigt lång tid annars att träna sådana här modeller. Men vi har också byggt det för att domänexperter ska kunna använda det. Så att vi har gjort så att man behöver inte ha någon förkunskap inom AI eller kodning eller så för att kunna träna en sån här modell. Och idag ska jag prata om ett projekt som vi håller på med tillsammans med Folkbildningsrådet. Där en handledare, Ingela Andersson på Folkbildningsrådet, har varit med och tränat den modellen som vi ska kolla på idag. Så... Ja, processen som vi har kollat på är att Folkbildningsrådet varje år granskar hundratals årsredovisningar från folkhögskolor och studieförbund för att kunna se hur de jobbar med kvalitetsarbete. Så effektiviseringen vi vill göra är att låta AI läsa dokumentet först för att på så vis kunna lyfta fram de relevanta paragraferna till handläggaren, och då kan ju de uträtta det här arbetet fortare eftersom de inte behöver scrolla igenom de här långa årsredovisningarna och hitta
de relevanta delarna. Så det som jag kommer visa här idag är en demo-applikation som är kopplad till den här modellen. För vi har ganska nyligen påbörjat så att vi har hunnit träna modellen, men vi har inte gjort någon implementation hos Folkbildningsrådet ännu. Så att man kan ha i åtanke att implementationen hos Folkbildningsrådet kanske kommer se annorlunda ut med deras krav och system. Ja, så här kan en årsredovisning för en folkhögskola se ut. Och där står det ju mycket annat än om kvalitetsarbete. Det kan vara ekonomi och allt möjligt där. Så nu går vi över till demoapplikationen som jag har byggt. Och droppar in en sån här årsredovisning. Och då, det som händer då är att AI-modellen får läsa alla paragraferna i den här årsredovisningen. Och när den tycker att en paragraf handlar om kvalitetsarbete, då kommer den presenteras här i blått. Och sen har jag också valt att presentera paragrafen innan och efter för att man ska få lite kontext. Så om vi kollar på den här paragrafen nu så kan vi se att det handlar om medarbetarundersökningar och kursutvärderingar. Och en annan sak som man kan ha i åtanke här är att den kollar, AIN letar inte bara efter specifika ord utan den kollar mer på betydelsen eller meningen av en paragraf. Vilket betyder att du kan ha använt vilka synonymer som helst när du har beskrivit ditt kvalitetsarbete men den ska ändå plocka upp det. Du kan till och med ha skrivit på kinesiska om det finns några sådana folkhögskolor och den ska klara av att hitta det. Så att det kan vara en bra sak att ha i åtanke. Kolla vidare lite på resultatet här. Här har vi mer saker om utvärderingar. Sen ska det sägas att jag inte, eftersom jag inte är domänexpert så är inte jag heller rätt person att bedöma om det här är bra eller inte. Men jag hoppas att det är ett bra resultat och det är ju såklart Folkbildningsrådet som ska få avgöra det. Så där står något om vilka som har utfört kvalitetsarbetet. Ja, så ska vi kolla lite på hur man gör en sån här modell då. Och det första man måste göra är egentligen att ladda in ett gäng sådana här paragrafer i vårt system då. Så det kan man ladda upp med en Excel-fil till exempel. Och sen så sätter man då sina kategorier. I just det här fallet har vi bara kvalitetsarbete eller inte kvalitetsarbete. Men här kan man ju tänka sig att man har fler kategorier också, till exempel vilken typ av kvalitetsarbete eller vad det nu kan vara. Så att man kan ha hur många som helst egentligen. Och sen så sitter man då och trycker lite på de här paragraferna, om det är kvalitetsarbete eller inte. Och samtidigt då i bakgrunden så börjar modellen att lära sig. Och då kan den börja ge dig förslag på, är alla de här paragraferna kvalitetsarbete till exempel? Och så får man sitta och rätta den helt enkelt. Och på så vis så accelererar man den här lärprocessen som kan ta allt från 15 minuter till några timmar eller dagar beroende på hur noggrann man vill vara och vad man har för kvalitetskrav. Man kommer också få exempel som är precis på gränsen, vilket gör så att modellen lär sig snabbare. Här kommer jag också visa hur man kan ta en paragraf som kanske inte varit med i datan som man har tränat på och testa i vårt system bara för att se att det går åt rätt håll. Och just i det här fallet så var jag väldigt säker på att det här handlar om kvalitetsarbete. Oj. Slutade jag delen nu eller var det slut på tid? Oj, nu har jag inte. Ja, du växlade bort från Ja. Det delar du. Delas det fortfarande, eller? Nej, det gör det inte längre. Ah, okej. Okay. Var du klar där? Jag har lite kvar, men... Ja, då kör du klart. Ja, nu ser ni va? Yes. Ja, så lite snabbt om andra tillämpningar. Understöd till registratorsfunktionen är något som jag inte kan så mycket om, men som jag vet att vår vd pratar om som ett bra exempel.
Sen sortera och vidarebefordra inkommande mejl. Där pratade Johan om ett bra exempel, och det är också någonting som vi gör mycket utanför offentlig sektor. Det är egentligen det vi gör mest. Det finns också ett bra projekt på MyAI från AI Sweden som man kan läsa om och som vi kan hjälpa er med om ni vill göra något liknande. Ja, sen jag kanske ska stanna där, för jag tror att jag har slut på tid. Men det finns mycket saker man kan göra med den här tekniken. Men stort tack, Per. Men det du beskriver här är att behovsägaren själv, kommunen eller civilsamhällesorganisationen på egen hand tränar upp modellen att leta efter den typen utav textdelar som man faktiskt är intresserad av. Om du är en organisation i civilsamhället som jobbar med barnrättsfrågor och vill hålla koll på vad som sägs i alla riksdagsdebatter till exempel, eller i EU-parlamentet, då kan du träna upp modellen på att förstå vilken typ av ord och sammanhang handlar det om, och sen kommer den kunna highlighta det för dig i de transkriptionerna som finns. Absolut, det är en typ av implementation, och vi tror ju, eller vi har sett även som konsulter innan vi startade det här bolaget, att det var ofta problem med sådana här projekt, att det satt någon AI-person eller liknande som satt och tränade de här modellerna och instruerade vad som var vad, och då kunde det ofta bli knasigt för att den personen jobbar inte med den här processen. Jag jobbar inte med kvalitetsarbete på Folkbildningsrådet, så jag är inte rätt person att instruera modellen vad som är vad. Liksom. Så det är det som vi har försökt lösa, och sen också förstås att det ska gå snabbare överlag att få till en sån här modell. Och det du är inne på där kopplar ju väldigt mycket till en grundtes som vi på AI Sweden har och som vi pratar med er som leverantörer om hela tiden också. Och det är ju det här, hur viktigt det är att behovsägarna är med i utvecklingen av de här projekten. För ni som kan tekniken förstår inte fullt ut alla intrikata detaljer om själva tillämpningen. Så det där är ju någonting som går igen i väldigt många av de tillämpningarna som vi pratar om här. Att ni som lyssnar här som representanter för kommuner och civilsamhälle, ni har en jätteviktig roll att spela i utvecklingen av de här tillämpningarna, för att det är ni som förstår, som Per pratar om här till exempel då, vad är det som är typiska exempel på den typen av text och information som är relevant för er. Så att, jättebra poäng där. Med det, REC AI och Robin, välkommen. Stort tack. Jag ska ta och dela min skärm här på en gång. Jag tänkte att vi har sett rätt mycket slides här, så jag ska försöka göra någonting läskigt och live-dema, ett gäng exempel. Min roll är att jag är co-founder och head of sales på REC AI. Och jag ska prata om navigation och hur man kan använda AI i webbprojekt. Och jag har kollat igenom deltagarlistan här. Jag har försökt liksom ringa in så många av er som möjligt här som faktiskt är kunder. För det är faktiskt ett stort gäng som är här idag som är kunder till oss, så det är vi superglada för. Och REC AI är en SaaS-tjänst som hjälper till att rekommendera innehåll, länkar, artiklar, sökord, FAQ och mera. Tjänsten går att använda på egen hand eller tillsammans med byråer som hjälper till att förvalta ens webbplats eller ens internet. Vi träffar oftast de som jobbar med som digitaliseringsstrateger, kommunikationsansvariga, webb- och internetansvariga och ja, jag tänker att vi ska titta på många av de exempel som är just från kommuner och civilsamhälle. Sedan starten för 5 år sedan så har vi haft ett väldigt stort fokus på att hjälpa just offentlig sektor och dra nytta liksom av att dra nytta av AI för att minska så här knepig förvaltning på webb och internetprojekt, samtidigt som vår tjänst gör liksom användarupplevelsen bättre och gör så att fler personer få möjlighet att använda de tjänster som ni har skapat för dem på deras webbar eller på era webbar. Så jag tänker vi ska ta och titta på ett gäng olika exempel här. Den första bilden har jag bara med från våran sajt. Den visar egentligen hur vår tjänst verkar. Vi bygger helt och hållet på att vi analyserar webbdata. Alltså så här, precis samma sak som man ser som redaktör i ett analysverktyg idag. Titta våran AI på för att kunna förstå vad som är mest relevant att visa vid olika tillfällen. Och det vi vill ge oss på, det är den statiska webbplatsen. Så vi ska börja med att titta på en av våra första myndighetskunder. Här hade vi Tillväxtverket som ville kunna bemöta fler olika användarbehov på sin startsida. Och här har de gjort något som vi ofta rekommenderar, nämligen att kombinera manuellt, redaktionellt utvald information tillsammans med AI-länkar. Så här har vi två stycken delar som är utvalda här av
deras team. Och sen så har vi 4 stycken länkar här som kommer vara dynamiska och som kommer vara olika beroende på varifrån jag surfar, vad klockan är, om det är helg eller om det är kväll eller vad det nu kan vara för någonting. Så det finns massa olika parametrar som ni gärna får fråga mer om sen. Och de använder även det här inne på guiderverktyg. Så det är väldigt svårt att förstå att det här uppdateras av en AI om man bara kommer in här och läser. Nu ska vi försöka provocera de här så att de ändras lite. För det är alltid kul att se hur det förändras lite i realtid. Så jag tänker vi ska titta på Helsingborgs stad. Som är en väldigt spännande kund. De håller på att bygga en helt ny version av det här också. Som kommer bli ännu intressantare. Men det får vi visa vid nästa tillfälle. Just nu så använder de oss för att ge sådana här direktlänkar. Det är väldigt vanligt att kommuner vill hjälpa besökarna att nå målsidan snabbt. Vi har 16% av Sveriges kommuner idag, så det är någonting som nästan alla av dem gör, 47 stycken. Och här ser vi att vi får då, baserat på att jag sitter 50 mil därifrån, jag sitter i Stockholm, att det är onsdag förmiddag och så vidare, så är de här länkarna som är mest troliga för mig just nu. Och går jag in och tittar på en genomgångssida här så får jag länkar här som bara är inom det här trädet på sidan. Och här kan det vara svårt ibland att hitta direkt till en sån här sida, för den kan ligga många nivåer bort och så vidare. Men här får man då hjälp att komma snabbare till målsidan. Och går vi tillbaka till startsidan så ser vi att AI har lärt sig att det var inte alls vuxenutbildningar som var intressant, utan det var de här andra bitarna som var mest relevant för mig här. Och jag skulle ju kunna komma till den här sajten på ett helt annat sätt. Jag skulle kunna googla äldreomsorg. Jag kanske har en farmor eller mormor som bor där som jag vill hjälpa och researcha lite. Och här ser AI att jag kom från Google, att jag sitter i Stockholm, att jag surfar från en dator. Och går vi till startsidan nu så handlar den istället om vårdboende i Helsingborg och så vidare. Och de här länkarna, de kan se ut på massa olika sätt. Så vi har ett gäng urval här med såna här direktlänkar från olika kommuner. Och det är ni som designar dem själva då. Och sen så tänkte jag att vi ska titta på hur man också kan använda det. Och det här har vi högskolan i Halmstad. Innan de använde oss så var alla deras nyheter baserade på datum. Så ser det väldigt ofta ut. Men när man publicerar en ny nyhet så kan den enkelt puttas ut fast den är relevant. Och så måste ens kommunikationsteam sitta och återpublicera eller lägga den på någon puffyta eller vad det nu kan vara istället för att komma runt det där. Och här har vi istället 2 stycken puffar då som styrs helt av AI som kommer vara så relevanta som möjligt för besökarna. Och de här kommer ju såklart att se olika ut baserat på om man har kommit in via studentsidan eller man har googlat en forskningsrapport eller om man har läst en nyhet innan eller sådär. Om vi testar att googla student Skanska, det här är väldigt spännande. Så tar vi en annan flik där vi googlar betong Skanska. Och så ser vi här hur Sveriges största byggföretag har valt att göra sin startsida dynamiskt baserat på vad vi har lärt oss om besökaren. Så i det här fallet så får betongpersonen information om geoteknik och så vidare. Medan studentpersonen får förslag på framtidens ingenjörer, lärling, praktik, LIA och så vidare. Här hjälper även AI till att rekommendera mer läsning. Så går vi in och läser om IA här så läser faktiskt AI den här texten också. Och sen så får vi automatiskt rekommendera mer läsning för att vi ska öka chansen att allt det fina innehållet som jag skapat faktiskt kommer till sin rätt. Går vi in på Älmhults kommun så har de också snabblänkar här. Men jag tänkte att vi ska titta lite på sök. Så här kan vi titta på förskola, skola på en flik och bygg på en annan. Och söker på ett väldigt generiskt ord här. Så förstår AI att jag står på den här sidan och lyfter det som är mest relevant. Byta skola, myndig elev till förälder, öppna förskolan i Hajar. Och går vi in på byggdelen så handlar det istället om lägenhetsregister, kommande byggprojekt och så vidare. Det här med att rekommendera olika saker. Man kan rekommendera och sortera vilket innehåll som helst. Det här är precis som på Skanska sajt så läser Mittuniversitetets AI-artikeln och rekommenderar mer läsning. Och här skulle den också kunna rekommendera kurser eller sådana saker också. Även Vännäs såg jag var här idag och de gör det här jättesnyggt på sin webbplats. Så här får man automatiskt rekommendation av mer läsning. All right. Man kan också använda det här för att göra en stolpig meny mer lättnavigerad genom att ge direktlänkar här som Kalix har gjort. Och här, sen har vi ett världsrekord i Bergs kommun som använder oss både för sök, direktlänkar, FAQ och populära e-tjänster. Vi har ett gäng till kunder här som jag inte hinner visa mer och vi används också för intranät. Så är det någon som skulle vilja ha den här presentationen där vi har olika exempel på intranätslösningar så får ni gärna säga till så kan jag skicka det.
Efteråt här nu så får ni gärna boka ett möte med mig, så kan vi titta på er webbplats eller be er kommunikationsteam att boka. Den här knappen hittar ni längst ner på vår startsida, rek.ai. Och vill ni se hur enkelt man implementerar här, så kan ni klicka på videoguiderna och titta hur Johan gör det här på några minuter. Ja, det var allt för mig. Strålande, Robin. Stort tack. Någon som oftast interagerar med de här typen av organisationer som medborgare, så är det ganska lätt att se ett stort medborgarvärde i att lätt hitta rätt. Men om man vänder på det och tittar från ett organisationsperspektiv, vad är den stora vinsten för en kommun eller en civilsamhällsorganisation att bygga sin webbplats på det här dynamiska sättet? De har nästan alltid lagt mycket tid på att försöka göra sidorna mer relevanta och mer levande. Och ju större organisation, ju fler liksom experter i organisationer har man som försöker göra de här urvalen. Men problemet är att hur mycket tid man lägger på att göra de här urvalen manuellt, så kommer ju sidan man har publicerat alltid vara statisk. Och då kommer man inte kunna möta flera olika behov på en och samma sida. Så det är liksom den stora vinningen med att jobba med AI generellt. Det handlar inte bara om vår tjänst, utan att AI kan agera på den datan den har och förändra saker i realtid. Sen kan det vara läskigt ibland också. Det finns vissa av dem vi träffar som säger så här, men vi vågar inte låta AI göra det här som redaktörerna gör. Men då brukar vi säga så här, ja, men då kanske man ska ta startsidan. Då kanske man ska ta hälften av länkarna på en genomgångssida eller den ena av nyhetspuffarna. Eller så här, börja någonstans för att minska förvaltningen, minska all den här tiden som man behöver sitta och analysera och uppdatera sig. Strålande, stort tack Robin. Och med det så är vi klara för den sista scenframträdandet. Jag hälsar 1050 och Anders Bjurström och Kristoffer Rösamar. Välkomna upp på scenen. Tack så mycket, tack så mycket. Det är jag som börjar. Hörs jag förresten? Du hörs bra, Anders. Vad bra, vad bra. Ja, jag tänker också på Anders läskiga saker. Vi kommer också köra en demo här. Men vi börjar med några faktaspäckar slides i alla fall. Vårt uppdrag var att för Domstolsverket egentligen att ge dem bättre överblick över brottsdomar. Det är massa text här, men vi kommer att köra en demo av det här. Men bakgrunden har sagt att Domstolsverket har massa brottsdomar. De är inte speciellt bra systematiserade. Det finns ingen metadata kring det sånt där. Man måste nästan vara sökmotorsexpert för att förstå hur man ska hitta rätt domar. Och då byggde vi egentligen en semantisk rättsdatabas egentligen. Så att man kan få fram data mycket, mycket snabbare utan att just vara egentligen kanske en jurist eller en sökmotexpert egentligen. Och det kommer Kristoffer med kollega dema här liksom. Och det här är så väldigt tydligt att företag, myndigheter och organisationer sitter med jättemycket intern data, oftast text, men som är svår att komma fram till. För man vet inte vilka ord som används och det blir svårt i alla fall. Och detta var det första case vi gjorde utifrån det här. Det senaste case vi har gjort är Child10. Child10 är en verksamhet som stöttar ungdomar som vill sexuellt exploatera. De har en stödlinje med chattar där. Och där har då handläggarna, de har svårt att se vilka saker som trendar. De har svårt att hitta i all data egentligen. Och där bygger vi egentligen motsvarande saker egentligen. Jag tror att det är bäst för att visa vad vi håller på med, så ska vi nog egentligen göra en demo egentligen. Där kommer Kristoffer ta över demon här egentligen och visa vad vi har gjort egentligen. Hur tar du över min demo här egentligen, Kristoffer? Om du slutar dela skärmen där så tar jag över. Och hur gör jag det, ska vi se. Det är ju lite pinsamt att man är teknikbolag tycker allt det här. Ja, det stoppar han åt dig, Anders. Så. Ja, tack så mycket, Anders. Tack så mycket. Då tar jag över. Tack, Anders. Och kul också att se presentationen från Johan Ripgården på Atea där. Vi jobbar ju också med Domstolsverket, fast ett annat område. Jag ska kort utveckla bakgrunden lite och problemformuleringen. Och sen blir det demo. Domstolsverket kom till oss med två problem egentligen. Det var att de hade tiotusentals domar, alltså dokument som sammanfattar utfallet av en rättegång. Och deras första problem var att de hittade inte nålen i höstacken. Inför ett nytt fall så behöver alla inblandade parter, till exempel åklagare, advokater, domarna, de behöver sätta sig in i fallet och jämföra med andra liknande fall.
Och då finns det till exempel förmildrande och försvårande omständigheter som man letar efter. Som att, ja, du skadade en annan person, men det var ju självförsvar. Eller, ja, du säger att det var ju självförsvar, men du hade ju med dig kniven hemifrån. Och det är de här detaljerna som avgör oftast vilken ände av straffskalan man hamnar på. Så det är väldigt viktigt för dem att hitta de här tidigare domarna, eller prejudikaten som det heter, för att kunna jämföra de specifika omständigheterna. Och här hade de egentligen två problem. För det första var det många av deras domar var inte ens sökbara. För de var inskannade PDF:er och egentligen inte mer än bilder. Och för det andra, även om de var sökbara, så är det svårt att hitta rätt. Du söker efter kniv för att det är det som används i ditt fall. Men i kanske den mest relevanta domen som du skulle vilja ha tag i, där står det stickvapen eller stilett. Eller du söker efter narkotika, men i domen som du vill ha tag i står det hasch. Och då hittar du inte de dokumenten med en vanlig nyckelordsökning. Och det finns ännu mer, det finns ännu mer sökningar som är vaga, men som är extremt intressanta för en jurist. Hur söker man till exempel efter att det förelåg en hotbild mot en person? Eller att någon har uppvisat grov oaktsamhet, om inte just de nyckelorden står med i domen? Och lösningen på det problemet, det kallas semantiskt sök. Då låter man en dator läsa igenom miljontals texter och dokument. Då får man en språkmodell som förstår svenska språket. Och det här har AI Sweden till exempel gjort på ett föredömligt sätt. Och sen så kan man träna den vidare och låta den läsa alla juridiska dokument den kan få tag i. Och då får man en språkmodell som är bra på juristsvenska. Den bygger helt enkelt upp en förståelse för vad de juridiska begreppen betyder och relationer mellan ord. Och det kan man i sin tur använda för att söka efter dokument utan att behöva använda rätt ord. Så det är deras första problem, att hitta nålen i höstacken. Och innan vi går vidare då med deras andra problem så kan vi börja med att titta på det här. Så jag ska visa en prototyp som vi har gjort tillsammans med Domstolsverket som innehåller en begränsad mängd domar. Så det första vi har gjort är då att digitalisera och göra sökbart allting. Och då kan man tänka sig en klassisk sökning. Då börjar de söka, jag letar efter dokument som innehåller kniv. Får de upp ett antal. Men ja, så kanske det också kallas stickvapen. Jag får söka efter det också. Och sen så var det ju narkotika också. Ja, då får jag söka efter det. Och så hittar man inte riktigt. Och så får man bygga på sin sökning. Och det blir snabbt. Det blir inte så bra. För man sitter och gissar vilka ord som används. Så därför kan man då istället använda sig av det vi kallar neuralsökning, som använder en sån här semantisk språkmodell i botten. Så då kan jag istället skriva de områden jag är intresserad av. Och då får jag ett helt annat träffresultat. Då förstår vårt system att det kan vara, det kan stå hasch, det kan stå narkotika, det kan stå vilka andra preparat som helst. Och det kan ändå vara relevant för din sökning. Och ju mer de har använt det här, desto fler användningsområden har de kommit fram till. Det här är inte bara ett researchverktyg för den som försöker få tag i rätt dom. Det kan också vara ett verktyg för den som producerar domen, den som skriver dokumentet till att börja med. Då kan man i det här textfältet, det kan expandera. Och så kan du klistra in ett helt stycke text från det dokumentet du sitter och skriver. Och så kan du få upp dokument där ett liknande resonemang förs. Och då kan du se hur de har uttryckt sig och få hjälp av det.
Det finns mycket att visa här, men vi har lite kort om tid, så jag ska gå vidare och prata lite om deras andra problem. Och deras andra stora problem var att när de väl hade hittat rätt dokument, de hade hittat rätt dom, då är domen ganska ostrukturerad. Och då menar jag inte att personen som har skrivit domen är slarvig, utan att viktiga uppgifter i dokumentet som, ja men blev personen dömd eller friad? Blev det fängelse? Och i så fall hur många månader? Blev det dagsböter? Blev det skyddstillsyn eller samhällstjänst och så vidare? De uppgifterna, de finns inte tydligt i dokumentet i form av en tabell eller en sammanfattning, utan de är liksom invävda i den löpande texten. Och de kan formuleras på lite olika sätt från gång på gång. Så vi kan kika på en dom faktiskt. Och domar, det är lite lustigt att de är både öppna och slutna. De är tillgängliga, men man måste begära ut dem. Och då finns det möjlighet att censurera känsliga uppgifter. Till exempel så nämns det ju personuppgifter. Och det skulle jag inte kunna visa här för er idag. Men då har vi en lösning på det som letar upp känsliga uppgifter i dokumentet och maskerar dem. Och vi kan identifiera, som till exempel här har vi en dom som handlar om ett narkotikabrott. Och då har vi bytt ut namnet på personen mot tilltalad överallt. Och på samma sätt så byter vi ut åklagaren och alla andra personer och vittnen som är i rättegång mot en beskrivning istället. Vilket gör att vi visar inga känsliga uppgifter, men det är fortfarande lätt att hänga med i texten. En annan sak som vi gör är att när en jurist vill gå in och titta på ett dokument så är vissa delar av dokumentet viktigare än andra. Till exempel domskälet är en slags sammanfattning där påföljden och resonemanget bakom påföljden står. Så därför visar vi bara det direkt så att juristen snabbt ska hitta rätt. Men vill man se hela dokumentet så kan man se det. Och här då står det saker löpande i texten, men det kan vara svårt att hitta rätt. Och vad vi gör då är att vi automatiskt identifierar den här så kallade metadatan och sammanfattar det i en tabell. Och då kan man se direkt att ja, här blev personen dömd, det var inga narkotikabrott och det blev dagsböter som påföljd. Och för en tränad jurist, ja, det kan vara inte särskilt besvärligt egentligen att hitta den här informationen i ett dokument. Men den stora vinsten är ju att då kan vi enkelt, om jag går tillbaka till sökningen, så kan man enkelt visa sammanfattningar över stora mängder dokument. Så när jag har sökt på det här så kan jag se att ja, den vanligaste påföljden verkar vara 30-39 dagsböter. Och sen avtar det. Men det finns också en stor grupp som inte får någonting alls. Och då är tanken att då kan man gräva sig ner här. Och så finns det några som är synnerligen höga dagsböter. Ja, men då kan man klicka in här på de dokumenten. Och se, men varför blev det så grovt i det här fallet? Och då kan man se att det finns särskilda omständigheter. Man kan ta det ytterligare en nivå upp. Lagen ska ju vara lika för alla. Och tänk då om man skulle kunna få ett verktyg som kan jämföra om till exempel Borås tingsrätt dömer annorlunda än Haparanda tingsrätt. Eller om kvinnor och män behandlas olika. Eller personer med utländsk bakgrund. Och en undersökning i USA visade till och med att tiden på dygnet då rättegången hålls spelar roll. Människor kunde behandlas olika beroende på om domarna var trötta eller hade lågt blodsocker. Och det saknas verktyg idag för att ta reda på det här. Och det här är ett sätt att komma närma sig problemet. En annan sak vi kan göra är att en påföljd tas ju aldrig ur luften, utan det refereras till andra domar som är prejudicerande eller till lagtexter. Och då vill juristen oftast se den exakta formuleringen, för mycket handlar om ordvalet. Och innan då så, och det är också att det är lite ostrukturerat, man kan skriva det på lite olika sätt i texten.
i sina referenser. Och det finns förkortningar för olika lagar och det finns olika sätt. Men då kan vi automatiskt hitta de här. Och innan så behövde juristen hoppa in i ett annat verktyg och slå upp de här. Men här kan vi direkt då till exempel klicka oss till första paragrafen, sjätte punkten i den här narkotikastrafflagen, som egentligen inte ens heter så utan har ett mycket krångligare namn. Eller vi kan titta på vad lagen om brottsofferfond egentligen säger. På det här sättet så snabbar vi upp juristens arbete. Något oerhört. Och vi kan också göra andra saker. Något som då, om man har hittat en intressant dom, då kan man säga, vill jag veta, ja men vilka andra domar finns det där resonemanget har gått ungefär likadant eller där omständigheterna är på samma sätt? Ja, då kan vi automatiskt dra ut ett antal liknande domar och så kan man enkelt hoppa mellan dem och jämföra. Så man kan säga att vad vi har gjort är ett slags researchverktyg för en jurist. Och det som har visat sig är att ju mer de använder verktyget, desto mer så inser de nyttan av det och kommer på ny funktionalitet. Små grejer vi gör sparar 5 minuter här och där och det är väldigt kraftfullt. Så vi löser egentligen 2 problem här. Det ena är att hitta nålen i höstacken om du har stora informationsmängder. Och det andra är att dra ut informationen på ett strukturerat sätt. Och då uppstår nya möjligheter att söka och sammanställa den här informationen för att hitta mönster och trender. Och sannolikheten är ju att just din kommun eller organisation inte sitter på just brottmålsdomar. Men det här är ju självklart tillämpbart på just din typ av dokument. Ni kanske sitter med regelverk eller rapporter eller kundtjänst, svar och supportärenden. Och det här kan tillämpas precis lika bra på det. Och som Anders visade så har vi ju ett fall där vi hjälper en helt annan organisation som håller på med ungdomar. Så möjligheterna är stora. Jättebra. Anders och Kristoffer, stort tack. Jag satt och funderade just på det här, liksom möjligheten att använda den här. Och det gäller ju egentligen alla presentationer som vi har sett här för er som lyssnar. Att tänk inte bara på den specifika tillämpningen här, utan fundera på att generalisera vad är det egentligen för problem som de här 6 företagen har hjälpt till att lösa. Men det som jag sitter och tänker på specifikt här med det som ni på 1050 har visat är ju att rättssäkerhetsaspekten tycker jag är intressant. Möjligheten att jämföra bygglovsärenden mellan olika kommuner till exempel. Om kommuner också blir bättre på att dela data med varandra. Vad ser ni för möjligheter för någonting åt det hållet till exempel? Precis, det är ju verkligen en möjlighet som det här skulle hjälpa till med. Det som Kristoffer var inne på, det här är ett verktyg för att hitta nålen, höstacken och utveckla. Liksom. Och det är inte så att vi är någon brottsmålsexpert, utan vi gör utifrån content. Alla företag, alla verksamheter, alla kommuner, alla organisationer sitter på data egentligen. Men man nyttjar inte. Det finns extremt mycket kunskap i datan, men man nyttjar inte för den är svår att komma fram till. Mm. Bra. Stort tack till er alla 6. Och med det så börjar vi nå vägs ände för det här förmiddagspasset som vi på AI Sweden ihop med våra 6 partnerföretag hade förmånen och glädjen att bjuda in till. Vi hoppas att det här har varit givande för er som har varit med. Givet hur det har sett ut i chatten, både framför och bakom kulisserna, så har vi fått tecken på att så har varit fallet. Vi tar jättegärna emot feedback från er som har varit med. Om det här är någonting som ni vill se mer utav, som har varit värdefullt för er och som har skapat förhoppningsvis nya idéer och tankar om vad man kan göra. Och redan nu så kan vi tala om att ha 2 save the date. Den 24 april kommer vi, det här är en måndag efter lunch 13-15, bjuda in till ett ideation workshop, en idégenereringsworkshop ihop med Högskolan i Halmstad, Pontus Wernståhl som jobbar där och Anna Petersson från High Five också i Halmstad. De har en process för idégenerering som de jobbar ihop med organisationer i Halland. Och de ska nu guida
målgrupperna för kraftsamlingen genom en snabb version utav den här. Och syftet med det är att närma sig de här möjligheterna med artificiell intelligens utifrån ett behovsperspektiv, för att inte börja i tekniken utan börja i faktiska behov. Så därför i det här inbjudan också AI inom parentes, för det kan ju hända att man i en sån idéprocess kommer fram till en lösning, en utmaning som behövs som inte alls har med AI att göra. Men det kommer vi i alla fall göra den 24 april. Och sen den 4 maj, samma tid som idag, 10-12, kommer vi bjuda in till ett andra sånt här inspirationsevent med exakt samma upplägg som idag. Men med fokus på tjänster för samhällsbyggnadslösningar på olika sätt. Så där blir det lite mer nischat på specifika tillämpningar där det idag har handlat mer om breda administrativa lösningar. Men skriv gärna in 24 april 13-15 och 4 maj 10-12. Och för att hålla koll på och bli en del av den här kraftsamlingen, hålla koll på de här eventen, så dyker det upp på myai.se/kraftsamling, som är den community för det svenska AI-ekosystemet som tillhandahålls utav AI Sweden, men som är väldigt mycket upp till oss alla att göra värdefull och nyttig tillsammans. Och på myai så finns det också en uppsjö andra exempel på vad man kan göra med AI utöver de sex som ni har fått höra om här idag. Men vi kommer också lägga upp inspelningen från det här eventet och dela de presentationer som vi får dela vidare från de sex presentatörerna idag på myai.se också. Och med det så tackar AI Sweden och våra sex partnerföretag så mycket för uppmärksamheten och önskar en god lunch och fortsatt trevlig onsdag. På återhörande förhoppningsvis den 24 april. Hej så länge!